säga de här sakerna i medierna, är medier för att försöka förstå, är det en del av myndighetens strategier? Han liksom, är det hans uppdrag att gå ut och säga de här sakerna i medierna, är medier för att försöka förstå, är det en del av myndighetens strategier? Han liksom, är det hans uppdrag att gå ut och säga de här sakerna i medierna, är medier. Yeah, I mean,